Hej, jag heter Martin och jag undrar, vad gör en biskop på lördagar? Så. Hej Martin, tack för din fråga. Vad gör biskopen på en lördag, kan man undra. Det kan variera mycket. Ibland är lördagen en arbetsdag. Till exempel var biskopens klimatdag på en lördag. Och ibland får man ha olika möten och firanden ute i församlingar på lördagar. När människor som annars har andra arbeten är upptagna på vardagarna, så får man hitta tillfällen när människor kan. Men det händer självklart att även biskopen har en ledig lördag. Och då brukar jag ut och jogga till exempel. Jag springer hemskt gärna och jag kan tycka om att läsa en bra bok och jag kan tycka om att lyssna på bra musik. Ganska gärna musik, ganska högljutt, men många brukar säga till mig att kan du inte dämpa ljudet, så då får man väl göra det också.